tiden varit mer traditionella yrken som brandman, frisör, pilot och sjuksköterska som var svenskarnas drömjobb. Men hur ser det egentligen ut idag? Mäklare är som populär bland yngre människor. Jag tror det är kock och elektriker och sådana saker som inte finns nu som folk får bra betalt av. Jag tror mycket handlar om webb, men det kanske för att jag jobbar själv inom internetbranschen, jag vet inte. När vi tittar på totallistan för svenskars drömjobb så är det VD som är drömjobbet 2013. Sen så kommer faktiskt personalchef som nummer två. Och det är alltså två höga chefspositioner som är drömjobben för svenskarna. Grattis Lasse, du har årets drömjobb. Ja, det är fantastiskt. Vilken tur jag har. Ja, du är VD på Manpower Group. Ja, visst är det. Varför tror du att VD-jobbet är svenskarnas drömjobb? Ja, jag tror att det har att göra med många saker. Viktigast är att få leda och utveckla verksamhet. Jag tror att det finns en dröm och en insikt i att det är spännande och att man utvecklas som individ också som man utvecklar en organisation. Drömjobb. Jag är på den. Jag är båtsnickare. Ja, förut ville jag bli reseledare. Det går inte riktigt nu för jag har två små barn. Snart ska jag bli vice vd på Institutet för framtidsstudier och det är ju verkligen en dröm come true. Manpower Work Life är Sveriges största arbetslivspanel som idag består av drygt 20 000 personer. På det här sättet så kan vi identifiera nya trender, nya fenomen på arbetsmarknaden. Och det är väldigt viktigt för organisationer och företag till exempel som vill veta hur man ska planera. Årets raket på topp 10-listan är utan tvekan läraryrket som seglar upp på en tionde plats. Nu finns det, tycker jag, det känns som ett allmänt erkännande att lärare är viktiga för elevers resultat. Och det borde ju göra yrket mer attraktivt. Sen tänker jag att vi går ju mot en lärarbrist. Så det kommer ju troligtvis vara lätt att få jobb om man utbildar sig till lärare. Så det kan väl spela in det också. Du har ju svenskarnas drömjobb som är nummer två på listan. Ja. Ja, personalchef. Just det. Varför tror du att personalchef lockar svenskarna så mycket? Jag tror att det lockar så mycket för att man får jobba med människor som ändå är det som gör skillnad i ett företag. Och jag tror fler och fler ser det, att det är där man ska vara. Livet är kort och det är ju liksom att satsa och försöka komma dit man verkligen vill vara. Det är ju värt mycket skulle jag hävda. Alltså. Något som vi kan konstatera det är att det är inte den höga lönen eller den höga statusen som gör ett jobb till ett drömjobb. Utan det är personlig utveckling och hög personlig frihet. Men i verkligheten, ger drömjobben jobb? Ja, om du drömmer om att jobba som ingenjör, ekonom, säljare eller lärare, då ger drömjobbet definitivt jobb. För det här är alla yrken som det råder stor efterfrågan på. Du kan läsa mer om undersökningen och om ditt drömjobb på manpowergroup.se.